till mannens allt för många gång. Så därför är en kvinna fokus i denna sång. En Hedvig Charlotta. Gav Rousseau på nosen när han hade fel. En upplysningsman som kvinnan negligerade. Fruntins försvar var en skrift radikal för sin tid. Så stort tack, Nordenflykt, att du skrev en punch mot dem ideal. 1700-talet, du sprängde upp murar som byggts. Det var du som påbörjade kampen för jämställdhet. Vi må ej förgätt för Bländor och Selmor, Östlund och Tamm. Så gick du i bräschen helt först och ensam. Sylvas penna fram förde du din kritik. Tidens ideal som kallats frihetstid. Men för vem? För kararna. Du debatterat denna upplysningsfilosofi. För det tyckte det var dags, kvinnan kan slå sig fri. Fruntins försvar var en skrift radikal för sin tid. Så stort tack, Nordenflykt, att du skrev en punch mot dem ideal. 1700-talet, du rev ner de murar som byggts. Det var du som påbörjade kampen för jämställdhet. Vi var förut för Kesselgren, Kejo, vi alla.